Här har vi skägglav. Vi får äta om det krisar. Såg just en fnösketicka på en björk. Riktigt fin. Vi har satt flera där. Här är ju jättefin utsikt. Där, nu är det dags för lunch. Här har vi en lega på något slag. Jag tror inte att det är vildsvin som har bökat här, utan det är nog en älg som har sovit här eller brukar sova här. Det ser färskt ut. Det är rejäla krafter när det blåser. Här är ett litet fågelbo. Det har jag aldrig sett förut. En gran och en tall som har princip vuxit ihop. Här nere. Otroligt, eller hur? Här bakom mig, det är den största rotvältan jag sett i hela mitt liv. Det är typ 8 träd som har stått bredvid varandra som föll samtidigt.